Instagram. Spiller en af Minecraft. Det jeg laver her er en pik, en stenpik, en stenhacka, trähacka, till trähacka, stenyxa, till trähacka, äpplen, acacia wood. Och det här. Det här fick jag från Sandvik där borta. Det roliga är att det är eller, vänta, jag kommer snart tillbaka. Jag skulle bara sätta in mikrofonen. Så nu kan vi gå till här. För att kunna bygga ett hus med. Eller något. Så jag har trädet. Ja. Det var som sagt, det var mikrofonen jag skulle hämta. Jag skulle hämta den. Men det är inte något jag behöver. Jag tar ganska mycket säkerhetsskull. Första avsnittet bra, wow! Ja, gärna skur. Jag fyller år på lördag den 13 december, så då kommer vi göra ett specialt. Jag kan inte bygga sånt eller något. Fast inte på denna då. På en annan värld. Jag skulle vilja ha en kanin, men det kan inte. Jag ska fixa kaninen en gång. Vilket tror du att du behöver? Jag ska bygga. Jag vill ha 2000. Jag ska byta texture pack, jag lovar. För att jag tycker om detta texture pack. Jag ska typ byta till ett snyggt texture pack. Det är inte hårdigt. Det är faktiskt inte lite längre. Det räcker väl med inställt nu. Och jag har på pinsull så länge för när jag börjar bli lite inte köra pinsull. Så är det bara. Så att man kan jobba utan att mistöra en creeper. Behöver vi två styr. Ja, det blir mer än en stack dock. Så. Jag ska ha ganska mycket trä. Det ska bli ett litet stort hus faktiskt. Ja. Och nu är det paus. Och sen. Tillbaka igen. Nu har jag byggt en liten grund för huset. Ska jag göra lite grejer nu? Va? Men. Ställer den här. Yes.
Så. Jäklar, kommer tre dörrar. Jaha. Jag får med att det är snyggare dörrar. Nej, jag vet inte om det är snyggare. Den som tur är slut då. Låt mig ta det. Och jag kanske skaffar ett litet modellopp. Nej. Det ska jag bara. Det skulle bli jobbigt. Det skulle märkas under det. Ja, Men kan ni skapa till mitt hus? Ja. Vad heter den? Och den där husen. Vi tar den. Så att vi bygger runt här då. Och jag tänker göra detta till en ganska stor stad eller något. Stora grejer vet ni. Men jag vill komma typ av simhall och sånt. En farm. Det är ju bra för att man måste ta gräs här. Det är typ ett snöställe för att vi kan skaffa en bove. Eller något. Och jag vill ha vete så att jag kan tämja den hästen. Kanske inte behöver det. Vad bra det skulle vara. Yes, det ska bli min. Yes! Förlåt, men nu måste jag bara fuska här. Ska jag vara, ska jag kunde ta en ny också. Jag går in igen då. Ny är den där jag ska ha. Jag vet inte att jag måste lägga den på. Och så tar vi en staket bara. Så. Då är det nästa. Du måste skämta med. Har jag alla landskap här eller? Men avsnittet är snart slut.
Så vi har räknat till en liten radda till. Jag vet inte hur många gånger jag skriver upp detta, typ 3-4 gånger i veckan eller något. Nu är vi klart den här raden på. Och ni får gärna komma ihåg någon till hästen. Så kanske det går kanske en liten minne. Får namnet på hästen. Så skriv en namn till hästen i kommentarerna. Så kanske ett blir. Så kanske ditt namn kommer med. Nu har vi typ 3 minuter kvar. Vi kan bara spela in 15 minuter. Men jag lägger upp detta på söndagar, tisdagar och nej, söndagar, onsdagar och lördagar. Så vet ni när de kommer upp. Så. Och idag är det söndag. Och jag kommer lägga ner med The Secret Dragon Treasure. Kanske. Jag vet inte. Om jag ska fortsätta med den så fortsätter jag med den nästa år. För det blir lite tajt. Jag typ fortsätter med den nästa år eller något. Nu har vi inget trä kvar så vi bara springer runt i huset. Ja, sista kanske. Kanske sista här. Nästa. Och sen kanske vi kan mina lite. Men, ja, vad kan vi göra mer nu? Vi ser inte hur mycket vi mer kan göra. Ja, men, då säger vi kanske hej då för avsnittet. Ja, hej då!